Okej, nu kommer vi att göra de sista frågorna här. Fråga 15. Förenkla så långt som möjligt. 3x plus x, alla delat med x. Det finns olika sätt att göra det här, men det enklaste tycker jag är 3x plus x, det blir ju 4x. Och sen så delar vi allt det med x. Om vi har x delat med x så blir det ju allting delat med sig själv blir ju 1. Så x delat med x blir ju 1. Och sen har vi 4 då gånger 1 delat med 1. Så vi har 4 gånger 1 delat med 1. Och då blir svaret 4. Så då har vi gjort fråga 15. Och nu ska vi beräkna värdet av uttrycket. Och vi har några uttryck här. Vi har a delat på b minus c. När vi vet att a är 8 gånger 10 upphöjt till 7. b är 2 gånger 10 upphöjt till 4. Och c är 8 gånger 10 upphöjt till 2. Så om vi låter det stå, vi bara lägger in alla siffror. Varje gång vi säger a så skriver vi 8 gånger 10 upphöjt till 7. Delat med b. B är 2 gånger 10 upphöjt till 4. Minus c, minus 8 gånger 10 upphöjt till 2. Här har vi en division. Så att vi kan först tänka att vi gör 8 delat på 2. Det blir ju 4. Gånger 10 upphöjt till 10 upphöjt till 7 delat med 2, 10 upphöjt till 4 blir samma sak som 10 upphöjt till 7 minus 4. Och sen så minus det här 8 gånger 10 upphöjt till 2, det är samma sak som 800. Så det skriver vi som tal där. Sen har vi 4 gånger 10 upphöjt till 7 minus 4, det är 3. Så då vi har 4 gånger 10 upphöjt till 3 minus 800. Och då vet vi att 4 gånger 3, 10 upphöjt till 3, det blir ju 4000. Så vi har 4000 minus 800. Och då får vi 3200. Så vi får svaret här, 3200. Och nu ska vi lösa en ekvation. Det står, lös ekvationen. 2 gånger x plus 1 i parentes är lika med 5 minus 2x. Redovisa din lösning i rutan. Det första vi kan göra är att vi tar bort parentesen, så vi gör expansionen. Vi multiplicerar den här 2:an framför parentesen med allting in i parenteset. 2 gånger x, det blir ju 2x. Och sen så 2 gånger plus 1, det blir ju plus 2. Så nu när vi tar bort parentesen så får vi 2x plus 2 är lika med 5 minus 2x. Vi ska försöka få alla x på samma sida och alla tal på den andra sidan. Så om vi adderar 2x till båda sidor så får vi reda på den här negativ 2x här. Så vi på den här sidan så får vi 2x plus 2x, det blir ju 4x. Vi kan låta det här plus 2 stanna kvar så länge. Är lika med 5. Minus 2x plus 2x, det blir ju 0. Så nu vet vi att 4x plus 2 är lika med 5. Då subtraherar vi 2 från båda sidorna. Så får vi bort den här plus 2 här, om vi tar bort 2 från den här sidan. Så får vi 2 minus 2, det blir ju 0 på den här sidan. Plus 4x är kvar. Och på den högra ledan så får vi 5 minus 2, det blir ju 3. Nu vet vi att 4x är lika med 3, men vi får reda på vad 1x är. Då delar vi båda sidor med 4. Då får vi 4x delat med 4, då blir det 1x här. Och sen så får vi svaret 3/4. Innan vi är klara så kan vi alltid göra en snabb check här. Att om vi vet att x är 3/4
så kan vi lägga den här i vårt ekvation. 2 gånger 3 fjärdedelar plus 1 ska vara samma sak som 5 minus 2 gånger 3 fjärdedelar. 2 gånger 3 fjärdedelar, det blir ju 6 fjärdedelar plus 2 är lika med 5 minus 2 gånger 3, det är 6 fjärdedelar. 5 minus 6 fjärdedelar ska vara samma sak som 6 fjärdedelar plus 2. Det är samma sak som 1 och ett halvt plus 2 är samma sak som 5 minus 1 och ett halvt. Då blir det 3 och ett halvt här och det blir 3 och ett halvt här. Så vi kan med vår lilla check kontrollera att vi har gjort rätt. Och nu är vi väldigt säkra på att x är samma sak som 3 fjärdedelar. Och då var det den sista frågan. Så vi är redan klar och färdig med hela nationella prov på 20 minuter, lite drygt. Lycka till själv när ni testar.